14.09 och för matte 2 och matte 2b. 13.09 för matte 2c. Ge ett exempel på ett ekvationssystem som har lösningen a och b där då. Och vad är själva ekvationssystem som har lösningen? Det är exakt samma. Olika sätt att uttrycka sig. Jag har skrivit här 2i då. Ett 2 ekvationssystem. Tänker att jag ska ge er enkelt i den första och lite mer komplicerad än det andra. Så till exempel nu då, det enklaste, alltså 2 plus 3 är lika med 5. Alltså x är 2 plus 3 är lika med 5. Då är det klart. Vill ni komplicera lite för andra så har vi negativ 2 plus 7. Så ser ni att negativ 2 plus 7 är också 5. Så att ni behöver inte ha positiv hela tiden. Ska vi titta om vi har en funktion eller ekvation som har bruktal. Alltså en halv av 2 är 1. Så det måste vi ha 4. Så att det blir 5. En annan. 3 fjärdedelar av 2. Det är negativ 3 fjärdedelar av 2 är negativ 1,5. Alltså 3 halv. Så jag måste ha 1,5. Så det blir 5. Så jag måste ha 13 halv. Om ni vill förenkla den, 0,75x plus 13, 6,5. Om vi tittar på den lösningen då, så har vi negativ 0,75, alltså 3 fjärdedelar gånger 2, plus 6,5. Hoppas jag att vi får 5. Och vi fick 5, så det passar. Ni kan komplicera hur mycket ni vill. Men börja med enklare så att ni kan se hur det utvecklar. Okej, vi ska ta B nu då. Så tar jag en annan penna. B. Jag tänker om jag kan också göra lite enklare. Och sen lite svårare sen. Kan tänka oss att vi har Y är lika med negativ 3. Och jag måste ha 4,5 för att få, den här är negativ 3. Och jag måste ha 4,5 för att få 1,5. Och den andra, om jag har negativ 3, så har jag 3 redan. Det är 1,5. Så om vi tittar på den igen, på vår miniräknare, så ser det ut så här. Negativ 3. Plus 4,5. Så får jag den. Sen den andra är negativ. Negativ 3. Plus 1,5. Så får jag också. Aj. Negativ. Och det var fel. Ska titta. Vad har jag gjort fel där? Negativ. Negativ. Och det jag skulle. Okej. Okay. Det ska vara minus 1,5 där. Vi ska titta nu. Så det gör fel där. Det ska vara minus 1,5. Där. Minus 1,5. Okej. Okay. Ska vi titta nu igen. Negativ. Negativ 3. Minus 1,5. Då så. Det blev 1,5. Det blev där rätt. Som sagt, ni kan komplicera. Och ni kan ge hur mycket. Det här är en av de uppgifterna i boken som det finns oändlig lösning. Så de exempel som jag gav är bara en av de möjliga lösningar. Men det finns oändlig lösningar eller svar.